ute och skog. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en huv. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Idag ska bilarna jobba med ett bygge. Och här kommer Leo och Lea. De har alla delar med sig. Hej Leo och Lea. Hej hej. Hej hej. Mm. Lifty säger också hej. Vad har du där? Titta, det är en TV. Scoop gräver grunden. Nu kan de börja. Betongblandaren. Betongblandaren häller ut betong. Robotarna har hittat några gamla däck. Oj då, var försiktiga. Haha, vilka fina glasögon du har där. Robotar, sluta skratta nu. Nu ska vi bygga ett hus. Grunden är klar. Nu ramlade däcken igen. Spring inte omkring. Vi försöker bygga något här. Var försiktig, Lea är bakom dig. Oh, sluta med det där. Robotar, Lea har rätt. Sluta stimma nu. Lyssna, Lifty behöver hjälp. Ni ska sätta TV:n där den inte kan ramla ner. Gör ett stativ av däcken. Ett till däck och ett till däck. Jättebra! Nu är det dags att sätta upp delarna till huset. Kranen lyfter upp den första väggen. Och robotarna kommer med fönstren. Först ett fönster, sen ett till. Och här kommer resten av väggarna. De här stora rosa bågarna ska bli taket. Och ett fönster till. Några gula gavlar. Och här kommer dörren. Scoop slår ner en stolpe. Ska det bli något att leka med? Såklart! Robotarna trär på några däck på stolpen. Och ovanpå dem kommer ett blått tak med solpaneler. Titta så fint! Robotarna går och hämtar TV:n. Inte den här gången! Jag tar den själv. Man ska vara försiktig med elektronik. Lifty kör in TV:n. Oh. Men vad är det här? Var ska den sitta? Oh. Vet ni vad det är? Sådär ja. TV:n behöver en antenn för att fungera. Annars blir det ingen tecknad film. Det där är antennen till er TV. Nej, roboten! Sluta! Uh-oh. Jag vet vad vi behöver! Uh-oh.
En antenn måste sitta på en mast. Vad kan vi bygga masten av? Det var inte bra. Den här då? Den röda masten passar perfekt. Leo, kan du köra antennen och masten till huset? Masten kan lyftas upp med en kran. Sätt upp masten! Nu är antennen på plats. Hurra! TVn funkar! Vad bra! Kom in! Robotar, sluta stimma nu! De andra har redan åkt in. Kom nu! Vilket fint garage de har byggt till Lea.